Nästa deltagande är lite nervös, så jag vill att ni hjälper honom ombord. Mina damer och herrar, a nice round of applause för Ove Markström! Ove är 15 år gammal. Han håller för närvarande fast anställning som vakuumförpackare på Marabo i Lapplands Väsby strax norr om Stockholm. När han inte gör det så tycker han mycket om att spela oljefat med sina föräldrar. Och han är också en av de få svenskar som kan spela Staffan Hellstrands Lilla Fågel Blå på njurarna. Men det är inte därför du är. Nej, jag ska dricka en lite klorin. Ska jag citera texten till de lyckliga kompisarnas hockeyfrilla? Hitsingen efteråt. En liter klorin alltså. Och sen ska Ove citera texten till de lyckliga kompisarnas hitsingel. Hockeyfrilla. Jag skratt kvar här på. Det lät lite illa bara. Det hördes lite dåligt. Stick i halsen. Stick i halsen. Stig här. Stig. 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 Det sticker i halsen. Ja, i halsen. Kanske halsbränna eller halsbränna. Det bränner i bröstet. Bränner. Det bränner jag. Det bränner i halsen. Ja, men det är halsbränna så det. Jo. Klorin. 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 Nej. Jättelit. Om du verkligen... Klorin. Bränner. Står det. Nej, kan du inte dricka så det. Rengömmar gymnasiebassänger med natriumhypoklorid. Tar man bort gammal färg med på väggar. Ej för invärtes brus. Bränner ut hela insidan. Så det är inte därför du är. Nej. En sax. Ja. Nej! Du är klok! Och du skulle klippa dig tunga med saxen. Nu går ju tungan av.
Men vadå? Tror du växer ut en ny tunga då? Ja, kan du inte prata? Hur skulle det se ut? Jag visste att du inte kan du inte göra. Och så det här då. För ingen var ju. Ta det där. Kan inte gå kring så. Så får du den. Inte klippa. Lova det. Inte klippa. Farligt det. Ove Markström!